fortsatt arbete och vad händer nu? Jag kommer inte kunna svara på den frågan helt och fullt. Däremot kan jag svara på den kanske från utifrån e-legitimationsnämndens perspektiv och vad vi gör. Här har vi ju sett att det är väldigt många andra aktörer också som jobbar inom det här området då. Men jag skulle vilja backa lite först, för det här med e-legitimationsnämnden och vårt arbete har ju nämnts lite här och var under dagen, och alla kanske inte är helt införstådda vad det här med e-legitimationsnämnden är för någonting, vad det är för skapelse. Och som ni vet så är ju det här med e-legitimation, det är ju en framgång i Sverige. Vi har ju använt det i mer än 10 års tid, och vi har ju en hög användning. Vi har många användare som har e-legitimationer. Och det tycker jag vi ska ta utgångspunkt ifrån. Sen hände ju det någonting då förra året i januari. E-legitimationsnämnden bildades, och då kan man ju fundera på varför gjorde den det då. Jag kommer att återkomma lite till det. Men och innan då nämnden bildades så har det ju varit ett antal utredningar inom området. Men utredningarna har ju framförallt rört liksom offentlig sektors behov och e-förvaltningens behov. Här pratar vi också mycket bredare. Här är ju statliga myndigheter var ju minoriteter. Jag tror kommuner, kommer jag inte ens ihåg hur mycket det var här. Men det är ju framförallt privat sektor som är här idag. Men i alla fall, vi har utrett det här. Som vanligt så utreder vi mycket i Sverige. Och den senaste utredningen då, den hette ju just e-legitimationsnämnden och svensk e-legitimation. Och där har ni då begreppet svensk e-legitimation. Den utredningen, målet med den och varför den gjordes, det var ju framförallt att bilda e-legitimationsnämnden. Och det lyckades den med. Nämnden finns. Den gav också ett förslag på hur skulle utvecklingen på området se ut. Och det är där vi står idag. Som sagt, nämnden bildades, och det är en statlig myndighet. Den består av ett antal ledamöter med en ordförande. De träffas ungefär en gång i månaden. De styr nämndens arbete, de tar viktiga inriktningsbeslut och så vidare. Och till deras förfogande finns ett kansli som gör allt det operativa arbetet, det dagliga arbetet, allt arbete som behöver göras. Och vad ska jag säga, de stora delarna av kansliet finns här idag. Vi är inte så många, vi är 4,5 personer, eller 4,5 tjänster kan vi väl säga. Nils har ni redan träffat, Elisabeth sitter där. Och så har vi Roland, har han gått hem kanske? Ja, han var här förut, Roland Höglund. Arvid jobbar några timmar åt oss också, men nu kommer han gå över till Stockholms universitet och köra Stork-projektet också då. Men det är vi som då springer och gör arbetet, och det är det jag tänkte berätta lite om nu. Och vad jag tänkte säga då, det är det här, vad är nytt svensk e-legitimation? Vi har sagt tidigare att vi är framgångsrika i Sverige inom det här området, och varför ska vi förändra någonting överhuvudtaget egentligen? Men för offentlig sektors sida så behöver vi göra någonting, och det är just hur vi blir försörjda med e-legitimationer så att vi inom e-förvaltning kan nyttja de e-legitimationer som finns ute idag. Och det beror på att vi kan inte upphandla som tidigare. Vi har ju upphandlat via ramavtal. Och vi måste skapa något annat system, och det kommer kräva en lagförändring bland annat. Så det är tvingande, men det spelar ingen roll. Alltså, vi kan ju egentligen fortsätta med samma system, även fast vi måste upphandla på ett annat sätt. Men då den här utredningen som jag pratade om tidigare, de tittade ju på, och tidigare utredningar också tittade på, hur ska vi utveckla området så att det blir enklare och bättre?
Och de har ju naturligtvis sneglat på det här med federationer och vad det innebär och hur skulle vi få till det här. Och då är det just, har vi förenklat och säger, ja, införande av identitetsintyg. Att få ett standardiserat gränssnitt mellan utfärdarna och de som har e-tjänsterna. Det skulle vara bra. Så det är någonting vi jobbar på. Och sen kanske ni kallar det för identitetsfederationer, en andra kallar det federationer och så vidare. Ja, det kanske det är det nog. Det är det vi menar. Men vi brukar ju säga, ja, införa identitetsintyg. Och sen då, om vi då kravställer på det och vill ha det, då innebär det också att vi måste lösa det här med signering, elektronisk signering eller digital signering. För det har vi behov av på offentlig sektor. Och då måste vi titta på hur löser vi det. Och det finns ju då någonting som kallas, som har kallats i utredning, tror jag, kallades i alla fall central signering. Och det är också ett område vi tittar på. Sen är det väl också så att nämndens bildande har inneburit att det finns en part att samla. Alltså, som både alla aktörer kan gå till och diskutera de här frågorna med. Den parten har ju saknats på offentlig sektor tidigare. Vi saknar den på privat sektor också. Det skulle vara bra om det fanns någon motsvarighet på privat sektor. Men inom offentlig sektor så har då e-legitimationsnämnden bildats för att just kunna över tid hantera det här området. Samla ihop alla behov som finns och så vidare och vidareutveckla området. Så tro inte att vi springer och, som Nils sa, också försökte förtydliga att det vi redan har måste vi bara bygga vidare på och vidareutveckla. Vad gör vi nu då? Egentligen, vad står vi utifrån det här då? För att uppfylla det här. Jo, punkt ett här. Att upphandla på ett annat sätt, det är inte vårt uppdrag att se till att vi får den möjligheten. Det är näringsdepartementet som jobbar med den frågan. Det ska till en ny lag. Vi har jobbat naturligtvis tillsammans, eller hur man ska uttrycka sig. Vi har försett näringsdepartementet med en del underlag i det arbetet. När det gäller det övriga, punkt 2 och 3 här, så utgår vi framförallt, tycker vi är viktigt att utgå ifrån de behoven som finns hos alla aktörer. Utredningen gav ju ett förslag, men det förslaget, de hann ju inte utreda klart. Det är inte liksom, det går inte bara att ta det förslaget och så implementera det. Utan vi måste titta vidare, och det gör vi, och vi utgår ifrån behoven. Och för att utgå ifrån behoven så krävs det ju mycket dialog med alla parter för att fånga in det här och hitta minsta gemensamma nämnare och få till det här på ett bra sätt. Och den här dialogen då, och vi är 4,5 heltidsanställda ungefär. Vi hinner inte med att ta en dialog med alla på olika sätt då. Så nu har vi tagit klivet in att jobba, nu glömde jag den här bilden ska jag prata snart om, jag bara tar det här först då. Vi kommer jobba i ett projekt, mer sätta upp ett projekt kring det här, så det blir tydligt utåt också vad vi gör i olika steg. Vi har väldigt många olika frågor att jobba vidare med och hantera. Och en sak i det här då med dialogen, så har vi satt ihop en referensgrupp också som ska hjälpa oss i det här arbetet, som består av ett antal myndigheter, SKL representerar, ett antal kommuner, landsting, privat sektor i olika omfattning, som ska hjälpa oss att försöka få in de här behoven så att vi bygger ett system som passar så många som möjligt. Och då kan jag hoppa tillbaka till det här systemet som Nils visade en bild på förut. Men han visar bara halva bilden. Han visar bilden där nere. Och det här är ett sätt, den här bilden
har de som har varit med och hört oss prata i olika lägen har varje gång har nog den här bilden förändrats lite grann. Och det beror på just att när vi pratar så har vi dels förstått att vi inte är riktigt tydliga. Vi säger en sak, de andra uppfattar oss på ett annat sätt. Ibland har vi kanske ritat en bild som inte uppfyller de behoven som finns, så vi ritar om den. Men den börjar väl ändå få någon slags stadga och kanske inte blir så mycket mer omritad, hoppas jag. För vi måste börja som sagt också få gå ner mer i detaljer. Och det som då skiljer ifrån utredningen, det är just det här, den här basstrukturen, att den ska passa både offentlig sektor och privat sektor. Däremot inte sagt att vi kan ju aldrig tvinga in privat sektor i den här infrastrukturen. Men vi hoppas att vi kan bygga den på ett sådant sätt så attraktivt så att privat sektor nyttjar den. Och det är ju då ett sätt att göra det är ju naturligtvis att få med privat sektor i de här dialogerna. Så vi får in behoven och kan bygga den utifrån det också. En annan sån förvirrande bit har varit det som är till vänster där. Utfärdare av e-legitimationer och det som man då pratar i federationer, det här identitetsintygen då. Ska utfärdare utfärda identitetsintygen? Ja, det säger vi, det kan de göra. Ska någon annan utfärda identitetsintygen? Ja, säger vi, det kan det vara. Men vi vill inte styra hur det ska se ut och det är därför vi har ritat det i två olika steg här. Utan eftersom det uttalade målet i Sverige är att offentlig sektor ska vara försörjd med e-legitimationer från marknaden, så vill inte vi gå in och styra exakt hur marknaden sen grupperar sig kring det här. Och genom att dela upp det på det här sättet, rent bildmässigt, så kan marknaden göra som de vill egentligen på det här sättet. Vi ser att utfärdare av e-legitimationer har ett avtal med nämnden som ansvarig för basstrukturen. Där sätts kraven när det gäller utfärdandet av e-legitimationer. Försörjningen av identiteter in till e-tjänsteleverantörerna i offentlig sektor, det skapar vi genom ett avtal, ett affärsavtal, den här upphandlingen som jag pratade om tidigare. Med någonting som vi kallar leverantörer av IED-tjänster. Men se inte de här rutorna som att de måste vara två olika aktörer. Det är roller vi pratar om. Och sen är ju det här med privat sektor. Själva försörjningen kan ju inte offentlig sektor se till att skapa för privat sektor, utan någon motsvarande del måste ju byggas upp inom privat sektor. Och vi tror att där finns det på privat sektor finns det flera kopior av det som byggs upp på offentlig sektor. I offentlig sektor kan vi bara vara en part som tillhandahåller de här avtalen med försörjning av e-legitimationer. Jag pratade om det här projektet vi måste starta upp. Vi måste bli mer strukturerade i vårt arbete. Tidigare har vi jobbat väldigt mycket med olika... Vi har varit ute och informerat. Vi har träffat väldigt många olika aktörer på olika sätt. Men vi måste fånga upp det här, bli mer konkreta, tydliga och utåt mot er. Och att vi får fram... få fram specifikationer, få fram hur vi ska jobba eller hur det ska se ut på offentlig sida då. Och vi har projektet, vi har ett antal delprojekt, vi har den här referensgruppen
Och vad vi också har tagit fram, det är lite det här med vilka beslut vi ser framför oss. Som jag nämnde förut så är det ju nämnden som tar alla övergripande beslut. Det är inte vi på kansliet som kan ta de besluten. Och då har vi gjort så att vi har tittat på vad är för beslut vi behöver ta nu och framöver för att gå i mål. Och när ska vi gå i mål? Jo, det är halvårsskiftet ungefär 2013. Under tiden nu så har ju offentlig sektor tillgång till de ramavtalen som redan finns. Men till nästa sommar hoppas vi ha fått på plats det vi jobbar med just nu då. Vad behövs då för att tas för beslut? Vi ser framför oss att i mars här att ha en inriktning, att nämnden kan ta en inriktning på när det gäller hur ska vi hantera det här med legitimering i tjänsten. Hur ska vi jobba vidare med det? Är det nämndens ansvar att jobba med servicecertifikat? Ska vi göra det nu eller senare? Och det här med attributshantering, vad ska ligga inom nämndens ansvar? Och det här är ju väldigt viktigt att alla får reda på vad nämnden har för inriktning på sitt arbete när det gäller de bitarna. Det är ingenting som säger, även om nämnden tar ett beslut att inte jobba med attributsfrågan nu, så kanske man gör det senare. Men ändå en tydlighet utåt, och det ser vi att vi behöver ta beslut på relativt snart. I maj, för att gå i mål till halvårsskiftet nästa år, så måste det fram någonting när det gäller central signering. Idag så jobbar vi på att få fram en pilot eller en prototyp när det gäller central signering. Rent tekniskt och spesmässigt, för att kunna komma fram till att är det legalt att ha en central signeringstjänst. Uppfyller vi alla lagkrav om vi bygger den på det sättet? Och det görs i samarbete eller samverkan med de myndigheterna som har de frågorna, det är FMV, det är PTS och Datainspektionen. Men här måste vi ta ett beslut i maj på om vi kan gå vidare med en sån typ av tjänst. Även det här med tillitsnivåer, vilka tillitsnivåer ska vi jobba med? Vad ska vi ta för höjd för dem i svensk e-legitimation? Vilka ska vi ta höjd med? Och vi fick ju svar idag att vi även skulle titta på LOA 4. Så det får vi ta med oss till det beslutet. Eller beslutsunderlaget. För att gå i mål så ska ju nämnden tillhandahålla ett antal tjänster i form av central signering och de här registertjänsterna. Och då måste vi starta en upphandling för dem i början på hösten. Och sen har vi också sagt tidigare det här med vi ser framför oss att ha fram ett regelverk när det gäller både vilket tillitsramverk, tekniska specifikationer, juridiskt regelverk i en version 1.0 i oktober. Det kan ju hända sen att vi måste uppgradera det till version 1.1 sen 2013. Men i det här måste det ligga hur förändrar vi de här specifikationerna. Vi ser det beslutet där i oktober. Sen en annan viktig fråga, och det är väl framförallt utfärdarna då som är intresserade av det här. På det sättet som offentlig sektor kan upphandla och som planen är med en tjänstekonstruktionslösning, så kommer det vara ett priset för den tjänsten. Det är inte i konkurrens. Utfärdaren kommer få lika mycket betalt för samma tjänst. Och de kommer få betalt om det utnyttjas. Så att det kommer vara väldigt tydligt. Det är precis som det här valfrihetssystemet som finns inom vårdsektorn. Man vet hur mycket man får betalt om man opererar en person på ett visst sätt och så vidare. Det är samma sak här. Att när man utfärdat en e-legitimation eller när den används, så vet man vilket pris man får. Och det måste nämnden ta ett beslut på.
Och det måste vi göra någon gång, eller det måste de göra någon gång här i nästa år. Nu ser jag har inga årtal med på den här bilden, såg jag också dessutom. Men det här är 2013 pratar jag om, februari där 2013. Och sen så fort den här lagen träder i kraft, då kan offentlig sektor gå ut i en och publicera en förfrågningsunderlag när det gäller tjänstekonsumtionen. Och sen är det upp till utfärdare att ansluta sig till den. Så ser det är vad som händer just nu. Och lite tidsplan. Ja. Och fortsätta, ni har informationsmöten och så vidare. Hur sprider ni information för de intresserade framöver? Ja, det här med att sprida information är jätteviktigt. Och vi ser ju framför oss att dels vår webbsida, sprida information via den. Vi ser referensgruppen naturligtvis att kunna sprida information via den. När det gäller e-legitimationsdagen, det har inte tagits något beslut på det än inom nämnden, men tanken är väl att det i alla fall ska vara en e-legitimationsdag per år. Så den blir väl då nästa år, då, 2013. Och sen får ju vi försöker ju delta så mycket som möjligt på olika sådana här arrangemang som .se till exempel tillhandahåller och andra typer av arrangemang för att sprida. Sen är ni ju välkomna och ta kontakt med oss naturligtvis också. Tack.